Jag ser det. Nej! Jag kommer. Nej, det är inte sant. Nej, men gör du! Vad gör du? Vad gör du? Alltså, man gör det! Alltså... Det går bra nu, eller? Okej, men testar vi vipen? Ja, exakt med i menu. Men det laggar. Jag var ju precis bakom och skulle börja peta in och så... Ja, jag någon som har rajtan? Men, ja. Slowpack. Fan vad jag limmar på. Att modden inte röker. Men det laggar fortfarande. Okej. Jättemycket. Vad har du gjort då? Jag vet inte. Okej, den rökte. Det är så. Allting annat.